en storsäljare 1919. Den här maskinen den är i superskick. Den har samma layout som Farmaren med liggande motor, två cylinder liggande motor. Den är samlarnas favorit idag. Väldigt fina priser som vi vill ta här i Sverige. Det är inte så vi har dem. Det är en upplevelse att köra den här och jag ska bli på den här upplevelsen i några år att jag ska få köra den. Jag ska passa på att göra det till tillfället. Okej. Den kommer från Rubens. 100% med två och tagelblod. Varför kommer Munkers 30 utav den här? Det är en stor maskin. Ungefär som den här maskinen. När den har konsultvarvar och underhållsvarvar. Och ser exakt om sin DP här som har varit i familjens ägo eller släktens ägo som den var ny. Den har haft ett olika äventyr med, men det här är alltså familjens stolthet. Det har så själv på kören. Det är mammas. Och sen kommer Stärdottern här hemma med en Hanover R12 hemma som har hand om bokföring och allting här i sekretariatet. Och hon har hjälp när hon kör, hon har sin tonrider med sig. Ni ser det här, den lilla söta hunden. Den här R12 det är en ensylindrig tvåtakts dieselmotor med en spolduggskompressor på den, en mycket speciell maskin. Och också sån där samlarvärldar. Och så kommer Emily Eliasson med en Massey Harris Tony 820. Den här licenstillverkad i Frankrike. Och då istället för Massey Harris egen motor så plockade man i en Silja-motor, en liten dieselindrig sidventilmotor. Man får ta Silja. Det är också en liten populär traktor där. Sen kommer Bengt Larsson med en helt orenoverad TN10. TN10 som var lillebror till TN20. Tvåcylindrig tänkkulmotor. Den sista som kom på tänkkulor i tillverkningen i det här landet. TN10. Och sen kommer här en riktig bjässe. En Macaroni 1936. Och den har en fyrcylindrig motor. Det är föregångare till en annan speciell kombination med 40. Det här är en riktigt stor traktor. Jag vill säga att jag kör inte riktigt i ordning här så att lite eländigt. Jag är inte säker på att jag säger vilken förare är för det. Men det är inte Ingemar Persson i alla fall. Här kommer i alla fall Lennart. Och han Lennart GUFs Altiallo. Han som står för en mål på GUFs alla tävlingar och sånt där. Här har han en liten Volvo Terrier. Och han är en kamrat där. Han har timmerkvar på den. Han lämnar i grås. Jag har en fusklapp här så jag säger rätt här att han har motorsåg, han har grejer med så här. Och han har mjölkmaskin, timmersåg. Han är utrustad. Timmersläp och har han på det också. Han är utrustad för ett skogsjordbruk. Traktorn är 56a, till 15 kavat. Och stenskydd har han med på det där. En gigant stopplastare på muten. Och så har han
Och det är småländska kvalitetsprodukter som man säger här. Han är smålänning från början, från börden. Och sen är skåning. Nej, på gränsen precis. Helt gränsfall är han. Du vet, Göing, det är det värsta folk som finns. Så det är korsning mellan grejer på smålänning. Det är han en sån. Ja. Men Lennart Svensson ifrån Klippan i alla fall. Och här kommer en riktig maskin. Kommer han heller inte i rätt områden. Det är i alla fall en, jag stannar lite där. En BK40 av efter. Och den största som fanns att köpa på den tiden. Det är en 6-cylindrig motor. Och den var 39 det här. Och det var en riktig jättetraktor på den tiden. Och det här är han renoverat ifrån en stoppbygg. Det är det enda existerande exemplaret i det här landet. Och det är Lars Persson som har den här traktorn. Och han har en hel massa havräststraktorer. Han är havrästgårdsprägg så det är bara havräster som gäller. Det här är en fantastisk fin maskin. Vi får aldrig se en sån mer i det här landet om inte vi tittar på den här. En jättemaskin. Törstig som en kalv. En stråk av bensin. Okej, det kan vara 50 hästar och styra ungefär. Det är bra igen. 1939 och grejer där. Har du nummer 10? Okej. Här var Veronica Ekdahl. Hon kom med sin Volvo T24 från 53. T24 som var riktigt storsäljare. Det var T24 och Ferguson Dollar som befriade hästarna från slitet i jordbruket. Och förstörde marknaden för oss hästuppfödare. Men det var bättre de gjorde det än att hästarna skulle plågas. Det var Volvos slag på titta här på det ser nu. Titta nu på klädseln. Brukpipan i munnen. Tråkkedjan bäst. Precis som det såg ut. Men titta där. Göran Bongsson. Göran Bongsson som är specialist på traktorer har en massor. Den här maskinen är klirtraktor från 1939. Den har gått i Persson på Tormåse. Han hittade den och då var den bara skog. Det växte träd och buskar igenom den. Och den såg ut som hej kommer hjälp. Han har renoverat upp den här totalt. Den har en liten sidventilmotor från Hercules. Med EXT. 22 hästkrafter. Det här var en mycket populär maskin. Den gjordes även i julversion. Och då heter den General GG. Och här kommer Alice Chalmers. Igår tog jag och snackade jag mycket om Alice Chalmers. Jag vet inte, jag kan ta lite grann om det. Vi kan stanna lite grann. Alice Chalmers var ett stort företag i USA. Startade 1847 och Göran Krana. Man började småningom bygga stora motorer, stora stationära motorer. Det säger jag stora, då menar jag stora. Fordfabriken hade en Alice Chalmers motor som drivkraft i sitt kraftverk. En encylindrig motor. Jag säger encylindrig motor på 5000 hästkrafter. 72 varv i minuten. 100 ton. Tänk er det en sån motor. Det är den största som har byggts i encylindrig motor överhuvudtaget. Kolven måste ju vara 1,5-2 meter i diameter. Så när de gör traktorer och så småningom så var de väldigt tidigt ute. De var först när de använde gummidäck på sina traktorer på sin modell U. 1929, 1933 gjorde de en racerförare. Då växlade de om traktorn. Så är man racerförare så körde de upp i 107,8 km/h på vår exakt. Då slog gummidäcken igenom 1933. 29 gjorde de första försöket med gummidäck. Vi gjorde reklam för det, men 33 då var det verkligen åt och blev det gummidäck på traktorerna på de flesta. De var först ut med de här små radodlingstraktorerna. Efter kom Farmala. Först kom en som heter Alice Chalmers B och så kom den här. Det kom 37 B-traktor nummer 40. Eller den här C kom 1940. Det var Dan Svensson som körde. Ja.